Kevin, vart är hundarna? Vad pratar du om? Hundarna! Vart är de? Men vi har inga hundar, Felix. Kevin, lyssna på mig. Vem släppte ut hundarna? Men vad? Hundarna, Kevin. Hundarna! Vart är de? Jag vet inte. Jag behöver information, Kevin! Så spotta ut det! Men... Vem, Kevin? Vem släppte ut hundarna? Jag har katter. Hundar. Jag vet inte vad du pratar om. Okej, okay. jag går och frågar morsan istället. Så vi hörs. Hej. Hundarna. Hundarna. Hundarna! Aj! Varför ligger ni här? Hundarna! Det var jävla svårt. Hundarna! Vart är de? Det var ju bra fast... Hundarna. Hundarna. Men jag var så... Hundarna. Hundarna, Kevin. Hundarna, vart är de? Det här är bloopers. Kevin. Hundarna. Vart är hundarna? Hundarna, Kevin.